rubriken idag. Nu, vi ska sjunga en sång för er som handlar om att vi alla behöver bry oss om varandra. Och ni som sitter hemma framför TV-apparaten, ni kan göra en stor tjänst. Gör en god gärning för de nödiga barnen. Ja, nu, alla behöver någon. Du och jag, även dem. Det är bara att plocka upp den här telefonen och ring det magiska numret. Ring på bara. Allihop behöver det. Everybody! Yeah! Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love.